Här har vi en Dahlstrand som ställer ut frankeringsmaskinsstämplar. Ja, Aranco-stämplar, tidiga Aranco-stämplar. På första sidan är det väl en programförklaring av själva samlingen handlar om. Och här är de tre olika typer som fanns av modell 26 då, en liten, mellanstor och den stora. Den här stora, där kunde man alltså ställa valörerna med tre spakar. Men i de här små så fick man tillverka en stämpel för varje valör man skulle ha. Okay. Och vissa maskiner hade enbart tre olika valörer och vissa maskiner hade ändå upp till åtta olika valörer. Mm. Det här är en tidig Hasler ifrån UPU 1924 där man försöker visa ett prov på hur svensk frankostämpel finns ut. Och motsvarande finns från till danska postverket också. Samma firma återkommer här åren 1926, alltså ett halvår innan den första svenska frankostämplingen kom. Det är också Hasler. En dubbelringad och oval stämpel här på 5 öre. Och då för många år sedan så hittade jag ett halvt kuvert med samma stämpel, dubbelringad oval 15 öre och ett avtryck på baksidan med 40 öre. Och det är också åren 1926. Det är riktigt bra saker. Här är Olle Kroppbergs första förslagsteckning till hur en riktig svensk Aranco-stämpel typ skulle se ut så här med 3 kronor och stora valörsiffror och Stockholm. Han hade en väldigt fin bild, Olle Kroppberg i Stockholm. Ja, det kan jag tänka mig. Han fick den här godkänd och sen gick den ner till verkstaden. Och då är alltså licensnummer 124 här då. Och då visade sig att hans fina och vackra siffror här, det gick ju inte att förena med verkligheten. För det här är ju små, små, tunna skivor med små, små siffror. Så där fick man ju banta ner det. Så det här är ett par månader innan den 1 oktober 1926. Då det är unikum det här. Det har aldrig redovisats då förut. Ja, sen så börjar man ju då att sätta ihop maskiner. Man kan se hur reglingen har gått till. Man har inte satt dit licensnummer ännu. Och går man då till Pitney Bow så har man alltså hittat ett kuvert med baksida där alla 6 valörerna finns med. Efterhand som de har tillverkat så har man gjort en rovstämpling här. Ja. Och dessutom finns det då Pitney Bowes amerikanska motsvarigheter med på samma kuvert. Och detta är alltså licensnummer 1. Ja. Den första och jättedyra maskinen som posten köpte av Pitney Bow. Det här gick så snett så Pitney Bow som började med att sälja den här superdyra maskinen. Svenska posten blev förbannade när de upptäckte att de var tvungna att betala procent på varje stämpling. Det gick de inte med på. Så Pitney Bow fick inte sen sålt en enda maskin i Sverige på 30 år tills de gubbarna var borta. Liksom. Då fick de återkomma på 60-talet och sälja sina första Pitney Bow-maskiner i Sverige. Okay. Så att det är mycket historia. Sen kan man följa en här maskinen som var så dyr och som sen kom ut då på Stockholm 9 här och sen så byggdes den om och användes på postgirokuvären ifrån mitten av 30-talet och det var en stor och rejäl anordning. Man kan ju se motsvarande här Universal från Nya Zeeland, det är ju en liten ortsmaskin. Och då kan man ju förstå att priset är väldigt skillnad här.
Här har det använts på ett privat kort eller privatbrev då med julhälsning. Denna påminner ju mycket om den de hade på Drottningtorget på posten. Ja, de var gröna som vi hade då. Ja, 60. Det var ju stämplingsmaskiner då, maskinstämplingar. Ja. Men det här var ju då med portor där man fick bygga om och sätta in den här typen istället. Ja. Och det här är alltså licensnummer 2 då. Mm. Från Göteborg. Mm. Ett avgående. Så den var också placerad på posten. Men här har vi sen då privatmaskiner, då firmastämplar med reklamtext runt omkring och tidigt då. Mm. Och här är från början av oktober den första serien på 201 och liknande, så det här är bara ett par dagar efter att det här var tillåtet i Sverige. Mm. Här är ett vackert post, ett flygpostkuvert. Högsta valören som den här firman hade var då 35, så man fick stämpla ett antal 35-öringar för att få iväg brevet till Buenos Aires i Argentina. Och det här sista är den stackars firman Neopost. I sin första reklamtext så skrev man att man skulle inte använda frimärken utan använda frankostämpling. Och då gick posten i taket och förbjöd dem, så fick man inte skriva i reklamtexten. Så snabbt som attan så försvann den här och så kom den istället. Ja. Och det gör ju att det här avtrycket är oerhört svårt. Det gick kanske några veckor kanske. Ja. Så att det är en tillfällighet. Innan vi slutar ska jag bara berätta rätt. Ja. När jag började på arbeta 1962 på en exportfirma här i Göteborg. Ja. Då hade vi en sån här frankeringsmaskin. Ja. Och då gick vi bort till posten och köpte en sticka. Ja, som vi satte in, en röd sticka. Ja. Och så vevade vi. Ja. Men så hade vi, företaget hade ett annat företag som de ägde som låg vägg i vägg. Och men de hade samma kunder. Mm. Och för att skilja då så använde vi frankeringsmaskinen på de ena och vanliga frimärken på de andra. Ja, ja. Så gick det till. Ja. Ja, tack så mycket Gunnar, för det var jätteskoj. Hoppas det är tack och avbilda fotografen här också. Så. Så.